Martin och Maria i en jive. Och Martin också. Det var både dansglädje och lyft. Men vad säger Tony Irving? Ja, jag säger så här. Du började med din hyllning till Tue Robinson och att du överlevde den. Och tack gode Gud att du överlevde din jive. Och välkomna in i tävlingen. Två veckor för sent. Oj, diss och en komplidissimang. Ja, vad säger du? Jag tycker att du behöver ringa dina poliskompisar för det efterlisas lite jive-steg som fattas på det här golvet. Men det sagt, Martin, vilken förbättring från förra veckan. Du har haft en kämpig start i tävlingen, men du har vänt det. Och som Tony säger, välkommen in i tävlingen. Nu börjar det. Jag vänder på det där. Jag kallar det en dissig komplimang istället. Ja. För jag vill säga, du har inte dansat de tidigare veckorna. Det gjorde du idag. Du höll takten för det mesta. Blev lite kaosartat emellan, men du såg ju du ville visa fram den här kaosen. Och det gjorde du emellanåt. Jag ser en stor förbättring och att du ska bara kämpa på vidare. Så kommer det här bli skitbra. Och kaos är grannen med Gud. Det vet du om du har sett. Men det var roligt att dina polisvänner ska komma och leta efter din jive här. Det kan vara fantastiskt. Men vi kan väl säga så här. Sluta inte som polis, men fortsätt dansa. Tack Martin och Maria.